Välkommen till min kanal. Som ni kan läsa här ovanför så har jag gjort sönder mitt första bössa. Ett spel, 3 veckors testande och sådär så slant jag. Den är trasig. Loweringen var det som gick sönder. Jag var i kontakt med mitt försäkringsbolag och de kunde lösa in den faktiskt. Det trodde jag inte, men det kunde de. Jag skulle få tillbaka pengar. Men jag funderar på om jag kanske ska laga upp den själv och behålla den ändå. Jag är lite sådär osäker om jag ska behålla den. Men samma dag som bössan gick sönder tog en kille kontakt med mig och frågade om jag ville köpa en bössa utav honom. Men lite dumt och ont om pengar sådär så tackade jag nej. Men han behövde grejer till en ny dator. Och det var lite passande för jag hade faktiskt gamla delar över. Vi bytte faktiskt mina gamla datorgrejer mot en ny bössa. Och det är den här. En GOG, en Wildhog 9 med lite uppgraderat inuti. En CQB-bössa. Kommer spela med här framöver. Så vi får se hur det går. Det kommer nog vara lite annorlunda gentemot den andra. För den här är lite trimmad och lite sådär. Men vi får se hur det blir. Jag är i alla fall nöjd. Nu har man kanske 2 bössor. Nu har jag skaffat mig ännu en grej till. Också från den här killen som frågade om jag ville köpa en ny pistol. Och jag tänkte det, fan. Men det var så pass bra pris. Så att jag köpte mig en AV Custom pistol utav honom. En modifierad. Så det är Gunsmith Bros prylar. Airsoft Masterpiece prylar i den. Väldigt tung, ligger gött, skjuter bra. Ja, jag är nöjd med den. Vi får se hur det går här framöver. Jag har ju en Glock 17 också. Inte nöjd med den. Riktigt, i alla fall inte hölstret. Jag har ett universalhölster. Problemet är att den klickar ur magasinet så jag har tappat det när jag varit ute och spelat. Men jag har faktiskt hittat det också. Så det är skönt, men jag är lite sådär. Det hoppar ut väldigt lätt. Det var lite av det jag hade att säga. Framöver kommer jag göra 2 spel. Förhoppningsvis på Nyckelgärde igen som jag var första spelet. Sen tänkte jag prova uppe på Böja ovanför Skövde och spela där. Så vi får se hur det blir. Om det blir 2 spel här den närmsta. Men tills vidare så följ gärna och sådär och kommentera vad ni tycker och tänker. Och känns lite konstigt detta, men det kanske blir bättre. Men till nästa gång så hoppas ni har det bra och sådär, så syns vi. Ciao!